Hej på er! Jag befinner mig i ett soligt Stockholm och jag har tvingats ta på mig mina solglasögon för det är så himla solande och fint ute. Men jag är här vid Kungliga Musikhögskolan för att ta reda på vad en årsstämma egentligen är. Och därför ska vi besöka Spiltans årsstämma. Ni vet Spiltan, investmentbolaget, Sveriges svar på Warren Buffetts Berkshire Hathaway. Men Spiltan i alla fall, det är ett investmentbolag som sagt. Och de har bland annat investerat i dataspelsbolaget Paradox. Ni vet, som man kan spela lite schyssta dataspel. De har även investerat i Cool Stuff. Ni vet, den där coola hemsidan med massa schyssta prylar som förenklar vardagen. Och de har även investerat i Pepins, som är den alternativa aktiemarknaden. Men vad är egentligen en årsstämma? Det ska jag ta reda på med hjälp av vår vän Filip. Häng med! All right, då har jag hittat Filip, mannen, myten, legenden, mannen som kan allt om aktier och sparande. Filip, berätta för mig nu, vad är en årsstämma egentligen? Ja, men det här är ju aktieägarnas absoluta höjdpunkt. Det är här vi får liksom tycka till och bestämma, sätta styrelsen för nästkommande år. Kanske också i ansvarsfrihet till vår härliga styrelse. Aha, okej. Okay. Så det är alltså här man som ägare kan liksom tycka till och bara, det är det här jag tycker om bolaget, det här vill jag ändra. Exakt. Oavsett om man äger en eller tusentals aktier så är det bara att ställa sig upp och säga precis vad man tycker. Okej. Du, jag har också noterat att det finns väldigt mycket gratis mat och sånt där. Ja, det kan jag lova det. Det kan jag säga. Och det, jag skulle säga, det är den största anledningen att man går hit. Är det så? Ja, jag måste säga att det jag har varit min mest positiva känsla här i alla fall. Exakt. Men det kommer en trend i att bolagen gör det kladdigare och kladdigare för att man inte ska kunna lägga det i liksom en påse och ta med hem. Ah, okej. Okay. Aha, okej. Okay. Ja, det är det. Ja, det är smart. Men vad bra. Då tar vi och kikar vidare här. Och sen så får vi ta och köpa in oss eller någonting så vi kan gå hit nästa år igen och tycka till lite. Det tycker jag. Ja, tack. Du har fått en exklusiv intervju med Spiltans vd och grundare Per H. Börjesson. Ja, välkommen. Tackar. Ja, vad tycker du? Hur har det gått för Spiltan senaste året? Ja, det har gått fantastiskt bra. Vi har ju, kursen har ju gått som en raket här senaste fredags. Då när vi har ju stort innehav i Paradox Interactive då, som är på börsen, som har gått jättebra. Nej, så det har varit en fantastisk utveckling. Och vad blir utmaningarna kommande år, tror du? Ja, det är att hitta nya investeringar då. Det är ju alltid sådär när man har vi mer pengar och lite pengar i kassan. Så det gäller ju. Men vi letar efter bolag då som inte är ute efter en exit-strategi. Utan vi köper för behålla, vi är extremt långsiktiga. Så det gör att vi har ett bra inflöde nu faktiskt av bolag som är intresserade. Men sen ska det kanske, är det allt det här med rätt fas och inte för tidigt kanske och sådär. Men vi håller på att jobba på det och har faktiskt anställt två nya investment managers som håller på att jobba på det. Det låter ju väldigt intressant. Men du, stämmer det här att det här är Sveriges trevligaste årsstämma? Ja, vi försöker i alla fall. Det är ju nu vi har med seminarier, vi har film och nu har vi lunch här med lite vin och med mat. Och så det är väl vår målsättning då. Får vi andra kanske bedöma. Men det är just det viktiga när vi startar som en aktiekompisklubb kan man säga. Och då klarar du sema när man tar in sina vänner, bekanta och släktingar som aktieägare. Och det är naturligt att man ser dem som partners. Och att man ska ha en trevlig, åtminstone en gång om året, att man träffas och har trevligt tillsammans. Så man kan beskriva Spiltan som ett investmentbolag och en aktiesparakompisklubb? Ja, det är lite så är ju tanken då. Att man ska ha långsiktig då. Man ska köpa aktier, lägga dem längst ner i byrålådan och vara med när man har möjlighet. Man kan både vara aktiv och passiv då. Och vi får ju lite tips då från potentiella investeringar. Det får vi från aktieägare. Så att det är ju jättespännande att ha det här. Ja, det låter jättebra. Spara långsiktigt som en av unga aktiesparare i nu regler också. Ja, vad bra. Jag får tacka så mycket. Och mellan alla seminarier och fika så kan man koppla av här ute i trädgården med lite bowl. Så det tänkte vi testa på. Så nu blir det strike. Varför är ni här idag? Vi är här för att vi är aktieägare.
och älskar nätverket Spiltan som de har. Blandade åldrar, väldigt mycket alltså evenemang och nätverkande. Så det är det jag gillar med Spiltan. Ja, men delvis för att en kompis är nominerad till ett stipendium och sen bara att vi är allmänt intresserade av aktier och fonder. Precis, jag är en aktiesparklubb som vi startade vid Linköpings universitet. Så jag hoppas man kan se likheter till Spiltan där om några år. Att vi, vår lilla aktiesparklubb kan växa upp till något större och då kan vi vara här och få lite tips inför framtiden. Bakom mig här i salen så pågår just en utfrågning av Spiltans olika bolag. Där de frågar lite vad som har hänt senaste året och vad som händer i framtiden och om någonting mer kommer utvecklas. Här framme på scenen görs de sista ändringarna nu inför att stämman ska dra igång. Och det är nu alltså styrelsen väljs. Om det blir ny styrelse eller den förslagna som varit senaste året. Styrelsen är vald, maten är intagen, jag plockar på en massa goodiebags och alla är nöjda och glada och Spiltan verkar vara väldigt peppade för ett nytt år. Och jag hoppas både ni och jag har fått massa mer kunskap om vad en årsstämma är och hur det går till egentligen. Ha det så bra så länge, vi syns, hej!